Hej allihopa! Den här gången recenserar jag Legends Wheelie. Jag tänker också göra något nytt. Jag tänker jämföra den här Wheelie med dens andra versioner av Wheelie för att se om det här verkligen är den bästa versionen. Ja, den här gången är Wheelie en mera jordnära bilform. Någon form av framtids... eller ja, modernare form av bil. Kanske en Ford... eller Opel, av mindre sort. Den här bilversionen är väldigt fint detaljerad för bara en Legends. Det enda de har glömt är att måla bakrutan, vilket är synd. Men annars väldigt fint. Man ser knappt robotläget på den. Om det inte vore för att man vänder den upp och ner. Där man kan se hur man ska förvandla den, på ett ungefär. Men ändå, den rullar fint. Den är, ja, i bra storlek. Enligt mig. Så, ja. Till skillnad från sina andra Wheelie-versioner så måste jag verkligen säga att det här är den bästa versionen. På många sätt. Dels så har den ett jordnära fordonsform eftersom att de mest är på jorden, transformerserna, så är det ju bra att ha det. Och, ja. Och så... dens robotform som vi kan komma till nu när vi förvandlar den är också bättre än dens tidigare versioner. Och med tanke på priset också som gör den väldigt bra på det sättet. Väldigt enkelt. Man gör så. Fäll ner den. Och voilà, vi är redan klara. Det enda trista är att man inte kan ta loss slangbällan på den här. Vilket man kan på en av de tidigare versionerna. Nämligen en, tror det var en San Diego-version. Det var i alla fall en specialversion av G1 Wheelie. Där de hade gjort en mer rörligare Wheelie-version. Men till ett mycket dyrare pris. Och jag gillade inte riktigt dens utseende. Utan enligt mig är det här den finaste Wheelie av dem alla. Trots det måste jag säga att Wheelie var aldrig min favorit. Utan han var den där irriterande poeten som konstant stör den genom serierna och Transformers-filmen från 1986. Där han var med för första gången. Tillsammans med de andra irriterande Transformersna Blur, Wreck-Gar, Wheelie som sagt. Som ni ska få se var en rimmande poet med en väldigt irriterande röst. Som gjorde att många gjorde parodier och annat på han. Där han fick vara med om rena rama tortyrerna. Och detta för att man själv tyckte att det var en tortyr att lyssna på. Nåväl. Vart han nog bättre i senaste filmen? Movie alltså. Nej. Där var han en Decepticon. Varken karaktären i sig eller leksaken i sig var nog vidare bra. Tycker jag. Dels för att till skillnad från den här så hade Movie sällan något bra ben att stå på och oftast handikappade på grund av deras design. Vilket inte den här är. Mean you don't have to work for those miserable freaking Decepticons? If Decepticons had their way, they'd destroy the whole universe. I'm changing sides. I'm changing sides too, warrior goddess. Who's your little Autobot? Hi, cute. Name's Wheelie. Yeah. Den har väldigt bra rörelse, bortsett från sådana små glapp. Huvudet är tyvärr stelt, men annars helt okej. Okay. Till skillnad från G1 Wheelie så följer inte hela bakdelen med när man vrider armarna. G1 Wheelie var helt och hållet handikappad i rörelse. Till skillnad från den här.
Den här har väldigt bra poseringsrörelse för att vara en Legends mindre och billigare Transformers, vilket gör den väldigt bra. Och ser inte heller ut som en gammal gubbe när man har vecklat upp den, som den gjorde. Då själva skärmen här har varit en keps på gamla. Och huvudet var inklämt i magen. Ni ska få se en bild. Ja, som ni såg så är det här den bästa Wheelie-versionen. Så, för er som vill skaffa er en till samlingen, rekommenderas den här verkligen. Det var allt för mig. Ha det bra.